Hej och välkomna till Judisk kultur i Sverige online. Jag heter Staffan Scheja och vill spela ett program för er med musik från första hälften av 1800-talet. Det blir kompositioner av Frédéric Chopin, Franz Schubert och Robert Schumann. Först Frédéric Chopins Barcarolle, och det här är musik som framkallar bilder förstås från Venedig och gondolierer och italiensk operasång. Därefter Franz Schuberts Moment Musical. Schubert var ju otroligt produktiv med hundratals sånger, stora pianosonater och mycket kammarmusik. Det här är ett mindre pianostycke som jag tycker mycket om. Det heter, han kallar det för Moment Musical. Och därefter Robert Schumanns Humoresk, som han skrev när han var i 24-årsåldern. Vild och poetisk musik. Väldigt inspirerad av författaren Jean-Paul Richter, som betyder mycket för de romantiska kompositörerna under den här tiden. Den här hemmakonserten tillägnas vår kära vän Jackie Jakubowski. Thank you.
Thank you.